Hej och hjärtligt välkomna till den här videon som kommer handla om att gå från en graf till att lista ut vad det är för funktion. Och har ni jobbat med matte i matematik 1 så övade ni på det vad det gäller linjära funktioner. Men när vi kommer över till matte 2 och matte 3 så kanske vi får polynomfunktioner av andra graden, av tredje graden. Och hur i herrans namn ska man då lista ut om man har en graf att veta vilken funktion det är. Och jag kommer visa just vad det gäller polynomfunktioner att det finns två sätt. Ett av de här sätten fungerar också för andra typer av funktioner så länge man vet vad de har för generell form så att säga. Så, vi kör igång. Så det här är ett otroligt coolt och det är ett bra verktyg att kunna. Som jag skrivit längst upp här så för linjära funktioner så har ni redan övat på att räkna ut k-värde och m-värde och läsa av dem och så vidare. Det är ganska enkelt. Men hur gör vi när det blir högre grad på de här polynomen då? Ett sätt det är att använda nollställen om funktionen har några, annars får vi använda metod 2 här. Men om de har nollställen så kan vi använda dem för att skriva funktionen i faktoriserad form. Är det så att de inte har nollställen eller om vi av någon anledning vill använda metod 2 här som jag skrivit här så får man ställa upp den generella strukturen för den typen av funktion man har. Jag visar vad jag menar med det strax, eller när jag kommer till metod 2. Och sen så behöver man då ersätta punkter ifrån grafen in i det här generella uttrycket för funktionen. Och man behöver stoppa in så många punkter som man har okända variabler i det generella uttrycket för att skapa sig ett ekvationssystem. Jag vet att det var många svåra ord och det lät svårt, men som vanligt, vi kommer ta exempel så ni fattar allting. Men vi börjar med metod 1, det vill säga att vi ska leta upp nollställen om det finns. Och utnyttja dem för att skriva funktionen i faktoriserad form. Och vi ska titta vad för del på att skriva den i faktoriserad form. Jo, först och främst så om en funktion är av en viss grad och har ett visst antal nollställen så kan man skriva en funktion eller ett uttryck, ett polynom på faktoriserad form enligt följande då k är en koefficient. En konstant och koefficient. Och sen så kan man skriva polynomet i faktoriserad form som x minus ett nollställe, parentes x minus nästa nollställe, parentes x minus ytterligare ett nollställe. Sen finns det specialfall. När en funktion istället för att bara skära x-axeln, vi har ju nollställena där funktionen skär x-axeln, det är de x-värdena. Men den kan gå ner en funktion och så kan den bara toucha axeln och gå upp, eller om den kommer under från x-axeln, toucha och sen vända direkt. Då är det tal om en dubbelrot, det vill säga något, man ska säga samma nollställe två gånger. Skitsamma, en dubbelrot. Och då måste man kvadrera ett sånt här parentesuttryck. Men jag har med det också så ni får se det. Så det man gör är helt enkelt fyller i här nollställena. Och sen så måste vi på något sätt räkna ut k och då behöver vi en punkt, så det är det också ett krav då. Men titta här hur snabbt jag gör detta. Så att här har vi en, ser ut att vara en andra grads funktion, vi får väl anta det. Och vi ska på något sätt utnyttja då att vi känner till nollställen här. Ni ser x är minus 1 och x är 2 är nollställen. Så nollställen är ju x lika med minus 1 och x är lika med 2. Så då vet vi att vi kan skriva detta som, den här funktionen kan skrivas som f av x med hjälp av nollställena i faktoriserad form att någon koefficient multiplicerat x minus ena nollstället, parentes x minus andra nollstället. Jag skriver det här lite snyggare eftersom vi får plus där, dubbel minus. Så. Nej, herregud. Blir den tvåa där. Slarv. Så. Nu behöver vi en punkt här. Och då ser jag väl en som passar ganska bra. Och den punkten får inte vara ett nollställe. För nollställen har vi redan använt till viss information här då. Och skriva det i faktoriserad form. Men, vad sägs om den? Som är på 0,2. Så vi behöver en punkt just nu bara för att lista reda på den här koefficienten k.
Så när y är 2 så är x 1. Så när y är 2 så är x 1. Jag stoppar bara in här va. Ta parenteserna. Här är ju 2. Och här får vi minus 1. 2 gånger minus 1 är minus 2. Och det är ju gånger däremellan. Så vi kan ju dela med minus 2 i båda led. Så får vi k ensamt. Och 2 delat på minus 2 är minus 1. Så vår funktion, titta hur lätt det här var, är k är minus 1, k plus 1, x plus 1, x minus 2. Jag skriver bara av den här. Fast har då ersatt k med vad k var. Så 1 skriver det i faktoriserad form. Enkelt. 2 stoppar in en punkt. Enkelt. Och ni har löst en uppgift som faktiskt ger ganska många poäng. På ett nationellt prov exempelvis. Vi har en till här. Finn tredjegradsfunktionen som ger upphov till grafen. Shit, tänker ni. Det här är ju helt omöjligt. Nej, skriv det i faktoriserad form. Vi vet att man kan göra det genom att skriva en faktor k eller en koefficient k. Och x minus ena nollstället. Nu inser jag att minus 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 3 är ju ett nollställen. Vi kan skriva upp nollställen är ju minus 3. Och det är, andra är en 2. Men det där är en dubbelrot. Eftersom att jag sa att går det ner, toucha och sen vänder direkt, då har vi en dubbelrot. Dubbelrot. Och då måste man kvadrera den parentesen där den dubbelroten är med. Men här har vi då x minus nollstället som är minus i sig själv. Därför får vi plus 3. Va? Minus minus 3 blir plus 3. Och sen så har vi då x minus 2. Och nu påstår jag där x är 2 så har vi en dubbelrot. Därför måste vi ju sätta upp en 2 där. Annars hade vi inte heller fått en tredjegradsfunktion. För att 2 parenteser med x i varje, det är ju bara upphov till x upphöjt med 2. Och varför kan vi skriva, det borde jag sagt direkt, varför kan vi skriva det på det här sättet med parenteserna? Jo, men titta, när jag hela tiden sätter x minus ett nollställe, parentes x minus ett nollställe. Det som händer då är att när vi byter ut x mot exempelvis ett av nollställena så kommer ju en av de här parenteserna bli noll. Och då är det ju ett nollställe för då blir allt noll eftersom det är skrivet i faktoriserad form. Så om vi byter ut det här x:et med minus 3 så får vi minus 3 plus 3 och då blir det noll och då blir en faktor noll. Då blir allting noll. Nollställe. Coolt. Okej, vi behöver en punkt här också. Vi tar väl den för den är lätt att läsa av. Det vill säga 1, 8. 1, 8. Så när x är 1 så är y 8. Byt ut y mot 8. Vi säger vänsterledet här. K är x 1. Då ska vi se här. 1 plus 3 är ju 4. Det är den ena parentesen. 1 minus 2 är minus 1. Fast minus 1 upphöjt med 2 är plus 1. Så det blir 4 gånger 1 är 4. Så det blir 4k. Dela med 4. Och sen så får vi k är lika med 2. Och så skriver vi vår slutgiltiga funktion. Okej, jag vet att k är 2. Och sen så skriver vi bara av resten här. X minus 2 i kvadrat. Vi kan testa den här i... Jag har förberett GeoGebra här ju. Vad har vi nu? X plus 3, x minus 2. X plus 3... vad var det? 4 framför 2, x plus 3. 2, x plus 3 gånger x minus 2 i kvadrat. Gånger x minus 2 i kvadrat. Titta, den är inte skrämmande lik den vi precis tittade på. Och det är den, för det är samma funktion. Enkelt, så häftigt. Men vad gör vi om vi inte har tillräckligt med nollställen? Är vi kokta då? Nej, det är vi inte. För nu ska vi jobba med den andra metoden. Som funkar på följande sätt. Och den här funkar också med andra typer av funktioner. Exponentialfunktioner eller vad det nu kan vara. Så det är inte bara polynomfunktioner, men jag visar bara polynomfunktioner.
skriv upp typen av polynomfunktion generellt sett. Så har vi en andra gradare så har vi ax i kvadrat plus någonting bx plus någon konstant eventuellt. Vi behöver ju inte ha en x-term eller konstantterm, men vi måste ha en x2-term för att det ska vara en andra gradare. Så därför måste a vara skilt från 0. Likadant har vi en tredje gradare, så får vi skriva upp följande uttryck då. Någonting x3, någonting x2, någonting x, någonting konstant. Det är så de ser ut generellt sett och vi har ingen aning om, men vi måste veta vad det är för typ av funktion först och främst. Sen sätter vi in lika många punkter i funktionen, punkter som vi plockar från grafen. Och då kommer det bildas en massa ekvationer och då behöver vi lika många ekvationer som vi har okända. Så en andra gradsfunktion, ser ni, har ju a, b och c som okända variabler. Vi räknar inte med x här, för det är a, b och c vi vill ta reda på. Då behöver vi tre punkter att stoppa in. Så då gör vi det. Nu ska vi lista ut den här. Då ser ni att vi har inga nollställen, så vi kan inte använda det som vi gjorde i metod 1. Men vi kan plocka. Vi vet att vi behöver tre punkter. Vi kan också skriva upp den här generellt då. För det är en andra gradare. Så vi vet att andra gradare alltid har det här formatet. Där b och c kan vara 0, men a kan inte vara 0. Vi plockar tre punkter. Vad har vi här nu då? Vi har, där har vi en. Vad är den då? 0,4 va? Sen har vi en där. Har vi 1,8. Det ska vara en 8 där. Så kan vi ta den som är rakt över. På grund av symmetrin så hittar vi motsvarande punkt på andra sidan här. Minus 4 och 8 då. Så nu tar vi och stoppar in den här. Vi börjar med den 0,4 här. Så när x är 0 så är y 4. Det här är ju ganska enkelt eftersom alla x-termer försvinner, eller de blir ju, eller förlåt, x blir ju 0 här, så att både a och b försvinner, så att vi vet ju vad c är direkt. Men okej, okay. Så det är ju ekvation 1. Ursäkta. Stoppa in nästa punkt. 8 där då. När y är 8 så är x 1. Så jag följer ju den översta generella hela tiden. Så a gånger x ska vara 1. B gånger x ska vara 1 plus c. Jag stoppar in den andra punkten här borta i den generella. Så där har vi ekvation 2. Så när x är minus 4 är y också 8. A och x ska vara minus 4 plus b gånger minus 4. Plus c. Jag kan ju förenkla de här lite förresten så det blir lättare. Så vi får 8. A gånger 1 i kvadrat är bara a. B gånger 1 är bara b. Så vi får bara a plus b plus c. Så det är åter vår 2 där. Och den här, om vi förenklar den. Minus 4 på 1 med 2, det är plus 16. Minus gånger minus blir plus. Där får vi minus 4b plus c. Där har vi den tredje ekvationen. Nu ska jag skriva in de här. Det kommer jag inte lösa för hand, det här ekvationssystemet, utan det gör ju GeoGebra åt oss. Har vi ytterligare en här? Nej, jag tog bara ett exempel här för det funkar på alla. Men det här funkar ju också på exponentialfunktioner. Så länge ni vet om, skriva, funkar också på exempelvis exponential. Funktioner. Jag menar, om de har sin generella skrivsätt, vi kan väl jobba med f av x som vi gjort hela tiden. F av x är lika med c a upphöjt med x. Så för att lista ut både c och a här så behöver vi ju, det är ju två okända, så då behöver vi två punkter bara. Och så gör ni likadant där. Så löser ni det GeoGebra, det ska visa hur ni gör nu. Ekvationssystem. Så 4 är lika med C. Den är ju lätt att komma ihåg. För det första måste ni gå in i symbolhanterande läget kassa. Det är där det står X är lika med. Och så skriver ni 4 är lika med C. Enter. 8 är lika med A plus B plus C. 8 är lika med A plus B plus C. Jag hoppas att jag inte har deklarerat A, B eller C innan i funktionsfönstret, för då kan det bli lite struligt.
Och har vi den sista då? 8 är lika med 16a minus 4b plus c. Så jag kommer ihåg det då. Jag skriver ner det. 8 är lika med 16a minus 4b plus c. GeoGebra är lite dumt nämligen. Man kan inte hoppa fram och tillbaka för då blir det lite knas ibland. 8 är lika med 16a minus 4b plus c. Skulle det ibland bli knasigt om ni löser ekvationssystem här, så kan det vara så att er variabel någonstans är deklarerad i något annat fönster här uppe, att ni har liksom satt vad a ska vara och då räknar den med a som att det har det värdet istället för att vara en variabel. Håll inne kontroll, markera de här tre ekvationerna, tryck på x är lika med. Och där får vi då att a är 1, b är 3, c är 4. Så löser vi det här ekvationssystemet. Ekvationssystemet ger a är, vad sa vi, 1, b, 3, a, 1, b, 3 och c var 4, va? Ja. Vilket ger oss då, jag menar, titta här, det är ju den här vi har följt. Nu när vi vet vad a, b, c är, så kan vi skriva vad det är för funktion vi har på bilden där. Så a är 1, jag skippar ettan så jag skriver bara x i kvadrat, b är 3. Så 3x och c är 4. Så. Vill vi så kan vi rita in den här. x2 plus 3x plus 4. x2 plus 3x plus 4. x2 plus 3x plus 4. Använd alltid i GeoGebra punkt som kommatecken. Annars kommer ni få problem. Så vi tar bort den gamla här så vi bara ser denna. Skär på 4, ner vänder vi minus 1,5 ungefär. Skär på 4, ner vi vänder på minus 1,5. Så att det verkar rimligt att det var den som vi hade kommit fram till. Så att grym video detta att titta på, för att det kan komma svåra uppgifter på nationella prov där ni ska lista ut vad är det för funktion, och när den inte längre är linjär då måste vi ha nya sätt. Och som sagt, det finns två ganska enkla sätt. Skriv det i faktoriserad form med hjälp av nollställena, eller skriv upp din funktion generellt, vad det nu är för typ av polynomfunktion eller annan funktion. Jag sa att det funkar, metod 2 funkar ju på andra funktioner också. Och sen så samlar ni in punkter, stoppar in i funktionen, det blir ett ekvationssystem. Har ni GeoGebra till hjälp, tjuffa in det och lös. Så ha en fantastisk dag. Glöm inte att likea videon om ni har lärt er någonting. Det är klart ni har. Ha det fint. Vi ses en annan gång.